Vernon Gebbeth har erfarenhet av 5000 mordutredningar från sin tid som polischef i stadsdelen Bronx i New York. Han har skrivit standardverket om mordutredningar som används vid polisutbildningen i USA. In my own experience, I've had to have people relieved from an investigation because they had this lock and load mentality and you just couldn't talk to them. A good homicide cop is open to new information, even if he or she has invested quite a bit of time in one direction. You're supposed to be flexible. Flexibility is the hallmark of a good investigator. It is not unlikely to make 180 degree turns midstream when confronted with new information. You have to be open to it. Ja, jag menar, alla utredare, antingen man utreder mord eller andra brott, tror ju på att de ska lyckas och ser ett resultat framför sig och ser hur en utredning växer fram och ger resultat. I det här fallet så gjorde det efter några år, men sen så har vi inte sett något sånt här resultat. Och det är klart att det är oerhört frustrerande. Det betyder att efter Christer Pettersson då så har ni inte haft någonting som har varit hett eller riktigt intressant? Nej, det är nog en riktig beskrivning. Ja. Bilden av vad man har sett på TV, det är ju att han stannade till en stund och sedan tack. En liten kort stund fattade jag som att han stod kvar. Men sen började han springa ganska så upp för trappan där då. Det har stått i tidningarna att han hade en speciell lunkande springstil. Att han stannade upp och sen att han lufsade iväg. Lite så här på något sätt. Jag tror att han hade en ganska kort jacka. Inte lång rock i alla fall. Ja, han hade väl lite stirrig blick. Hård stirrande blick. Hur mördaren verkligen såg ut och uppträdde de där sekunderna för 10 år sedan framgår av vad ögonvittnena sa i förhör de allra första timmarna efter mordet. De förhören finns i det offentliga förundersökningsprotokollet. The first statements are always most reliable because they're more spontaneous. There's no doubt that the initial account is the one that's most likely to be accurate because of the deterioration of memory over time. När mordet skedde fanns 19 ögonvittnen förutom Lisbeth Palme som såg mördaren fly från platsen. De satt i bil eller gick på trottoaren. Vi ska nu redovisa vad alla 19 sa i de första förhören. Det närmaste vittnet gick bara några meter bakom när mordet skedde. Han uppfattade att de tre framför var ett sällskap. Plötsligt hörs två smällar och mannen i mitten segnar ner samtidigt som kvinnan skriker något och vänder sig om. Mannen som sköt försvinner direkt in på tunnelgatan med spänstiga steg. Mannen som blivit beskjuten faller omkull och samtidigt beger sig den som avlossat skotten springande från platsen. När han har skjutit andra skottet vänder han sig åt vänster och börjar springa in i gränden. Ser en som ligger, en som står lutad över och en som försvinner springande in på tunnelgatan. En man föll ihop och från platsen avlägsnade sig en annan man springande. Direkt efter det att de två skotten avlossats beger sig gärningsmannen springande tunnelgatan österut. Ser en man ramla ihop och ser en annan man rusa bort, smidigt. Såg en man liggande och en man springande bort ett tiotal meter därifrån. Ser en man som faller till gatan och någon som rusar iväg. Direkt eller omedelbart efter det andra skottet gått av avlägsnar sig mannen från platsen springande tunnelgatan österut. En man låg på trottoaren och en annan man sprang iväg.
såg bara en som låg och en som sprang som fan på tunnelgatan. Två skott gick av, en människa föll omkull och gärningsmannen sprang tunnelgatan österut. Hörde smällarna, såg hur en person rasade ihop och en person som sprang några meter ifrån på väg tunnelgatan bort. Hörde två skott och såg en man som sprang iväg ut efter tunnelgatan. Hörde två smällar, såg en man som sprang upp för tunnelgatan i mörkret. Hörde två skott och såg en man som sprang iväg ut efter tunnelgatan. Hörde skott, såg dit, såg en man som låg på marken och en annan man som sprang därifrån. Hör två skott, ser en man som springer in lite krokig eller lite böjd framåt. Av de 19 ögonvittnena är det ingen som i de första förhören säger något om att mördaren skulle ha dröjt sig kvar efter skotten eller hejdat sig eller vänt sig om under flykten in i gränden. De uppgifterna har kommit senare, från framförallt ett vittne som i första förhöret sa att gärningsmannen sprang iväg direkt. 7 veckor senare säger han, mannen står och tittar en stund på den liggande personen iskallt och sen lunkar han iväg. Well, I think the most likely explanation for that is that these witnesses gave an independent account in the first instance, and then somebody gave a different account, or the police believed there had been some hesitancy, and therefore they go back to people and say, is it possible there was a bit of hesitancy? And therefore that account becomes incorporated into it. And I think that account is less likely to be reliable. Det är inte heller något av mordplatsvittnena som i de första förhören säger något om att mördaren skulle rört sig konstigt. Ord som används är spänstigt, smidigt. En säger att han sprang krokigt eller böjd framåt. Mördaren sprang upp för trapporna till Brunkebergsåsen och fortsatte nerför David Bagares gata. En kvinna som såg honom här sa att det var som att det var jobbigt för honom att springa. Inget av de 19 mordplatsvittnena säger något om att han linkade, haltade eller sprang underligt på något sätt. Det har kommit till långt efteråt. Den 28 oktober, 8 månader efter mordet, säger ett vittne att mördaren sprang som en elefant. Det sa han inte någonting om i tidigare förhör, trots att han fick frågan om hur gärningsmannen sprang. It seems to me that after all that time, giving that kind of an account, which you'd expect people to have remembered if it did take place, because if there was something peculiar about the running or the walking, some of them might have chosen to mention it. It seems very strange that nobody did at the time, and then suddenly, 8 months on, somebody mentions that kind of a feature. That looks suspect to me. Uppgiften att mannen som mördade Olof Palme rörde sig konstigt, ungefär som Christer Pettersson, saknar alltså stöd i vittnesförhören. Det är en myt som skapats efter det att misstankarna mot Pettersson blev kända. Trots att 20 personer såg Olof Palme mördas är det ingen som har kunnat ge någon beskrivning av mördarens ansikte. Ingen utom Lisbeth Palme. Men hennes beskrivning kom långt senare. I det första förhöret, som gjordes i bostaden i Gamla stan, dagen efter mordet, sa hon ingenting om att hon sett mördarens ansikte eller hans blick. Mannen som sprang in på tunnelgatan uppfattade fru Palme som varande i 40-årsåldern, cirka 180 cm lång och med kompakt kropp med kort hals. Han var mörk men inte på ett direkt sydländskt sätt, utan håret var mer brunaktigt. Han var klädd i en blå, något lite bullig täckjacka som gick en bit nedanför midjan. Han hade vidare mörka, troligen grå byxor.
I övrigt la fru Palme inte märke till några detaljer, vare sig i utseende eller i klädseln. Här finns ingenting om ansiktet på mördaren eller om hans blick, en detalj som ju sen kommer att bli så viktig. Blicken dyker upp först 3 veckor senare i ett samtal med Hans Holmér. Gärningsmannen har stirrande blick, ljus blick. Kindknoterna är liksom bulliga. Han har vit överläpp. That's what my concern would be when the accounts keeps growing like that in a witness. I would have great concern. Why? Because you have to ask yourself why the account keeps growing to that extent. Because the normal pattern would be for memory to deteriorate. Men får jag fråga en sak där som jag funderar på. När du, som handlar om misstron, när en vittnespsykolog försöker visa att din bild av mördaren kan vara fel. Vad tänker du då? Ja, det. Jag vet ju vad jag bär för minnesbilder och det förändrar ju inte min hållning självklart. Jag bärs ju av det som jag har varit med om och det är det jag har redogjort för. It may be completely false, imagined memory or memory that has been interfered with by the process of speaking with other people and trying very hard to produce something because the person may have such great invested interest in the murderer being caught. And in spite of that, she may be herself completely certain that it is a correct memory. Yes, the person may be utterly convinced that the memory is accurate. Kan Lisbeth Palme ha blandat ihop olika personer vid mordplatsen? Hon säger från början att mördaren bar en blå, bullig täckjacka. Men vad säger de andra vittnena om hans klädsel? 15 av de 19 vittnena säger att han bar en mörk, knä- eller vadlång rock eller kappa. Flera säger att den var öppen och fladdrade. 3 talar om en mörk jacka. 1 säger brun skinnjacka. Bara Lisbeth Palme talar om en bullig täckjacka som gick en bit nedanför midjan. Just en sån jacka bar vittnet som stod alldeles bakom. Kanske förväxlade hon det uppskrämda vittnet med mördaren. I mars 1988 arrangerade palmutredarna ett hypnosförhör med det här vittnet. Han gick då in i djup hypnos och återupplevde händelsen. What you would expect is that if you're with your husband and your husband gets shot in front of you, it is very likely that the wife would be concentrating almost exclusively on the husband, and therefore the memory of what else is taking place becomes rather peripheral. Alla mordplatsvittnen har deltagit i en rekonstruktion på platsen där polisen försökt få fram vad som skedde. Alla utom Lisbeth Palme. It would be done immediately upon obtaining the physical specimens from the scene. And once the scene was finished, then we would have that person come back in the same location where he or she was and reenact for us using police personnel to show how the event took place. And that would be very important. So it would be valuable both for the investigation and for the witness itself. Absolutely. That's why we videotape many crime scenes. And when we videotape crime scenes, what happens later on, when we show the witnesses the videotape, they can tell us exactly where they were standing and what they did and how it happened.
Kanske borde polis och åklagare tydligare ha förklarat för Lisbeth Palme under veckorna efter mordet hur viktigt det var att genomföra en rekonstruktion med henne. Något som är rutin vid mordutredningar. Också i andra avseenden under utredningens gång har Lisbeth Palme ställt krav som polisen accepterat. Till exempel att förhören med henne inte fick bandas. Själv har hon angett som skäl till de här kraven att hon var rädd för att uppgifter hon gav skulle läcka ut till media. Följden av att polisen inte förmådde Lisbeth Palme att medverka vid en rekonstruktion på mordplatsen är att hon aldrig på plats har visat hur hon och Olof Palme gick och hur hon uppfattade situationen under de där sekunderna när attentatet skedde. Mordplatsvittnenas berättelser visar att mordet kan ha gått till så här. När det första dödande skottet avlossas vänder sig Lisbeth Palme om och ser maken falla till marken. Det andra skottet avlossas, det som stryker henne längs ryggen. Hon förstår ännu inte vad som har hänt. Hon böjer sig över den fallne maken och mördaren vänder inåt gränden. Hon ser upp och tittar på vittnet som står bakom. När hon sedan ser mördaren är han på väg in på Tunnelgatan. Vem var han? Var han en ensam galning? Eller var han del i en konspiration? I en liten grupp som bestämt sig för att rädda Sverige från Olof Palme? We have also looked at assassinations in other countries where there have been conspiracies involved and found that they gravitate in a couple of areas. One is simply a need for raw power, that they want to have a coup, a political coup, to simply to take out whoever's in power so they can have power. That's easily understood. Others have a sense of nationalism about them, that they're doing it to save the country, not necessarily for raw political power, but because they feel they need to save the country. And I think a current example of that is what has just transpired in Israel with the assassination of Mr. Rabin. Det har ju gått då nu 10 år sedan Olof Palme mördades, så det är klart att det var ju en oerhört dramatisk händelse för mig som människa, därför att jag stod honom så nära som vän och medarbetare. Och jag har ju funderat, om inte under senare tid, dagligen så ständigt vad det kunde finnas för motiv för mordet. Och det är klart att jag kan inte bortse ifrån att det var en hetsk stämning, det var en oförsonlig stämning emot Olof Palme under månaderna före det var planerat att han skulle åka till Sovjetunionen. Det var ingen tvekan om att det var han som satt sin prägel på debatten. Det var på något sätt hans dagordning som gällde för all utrikespolitik. Och det fanns starka krafter för att ta ifrån honom den rollen. Och då blev kampanjen otroligt hetska med påstånd om landsförräderi och att han var i själva verket var någon sorts spion och att han var köpt av KGB och vad det nu var för någonting. Vi skulle nästan så lite ledning för det landet ha någon som i själva verket var spion för en av de stora militärmakterna. Vad ser vi på väg nu? Ja, precis.